men hej och varmt välkomna ska ni vara tillbaka till O-ringen TV. Vi har ett avsnitt här som är lite speciellt, för det här är kopplat till vårt förra avsnitt där vi hade ett litet bakom kulisserna avsnitt där ni fick se hur vi spelar in ett O-ringen TV-avsnitt. Så därför har jag med mig Ville Fontell som har varit den andra delen av O-ringen TV. Han har alltid stått bakom kameran, men nu är det för första gången framför kameran, eller för andra gången blir det här då. Och du ska visa lite grann hur man ska springa en sån här sträcka idag. Ja, precis. Jag ska springa en liten sträcka här i Tjäderläcksbergen som ligger i södra Lundsnärvel, om jag inte har fel med världsläcken. Det är för mig en ganska svår sträcka. Jag är inte alls van vid den här terrängen i och med att jag kommer från Enköping som ligger några mil härifrån och har en betydligt annorlunda terräng, om man säger så. Det är väldigt mycket små höjder, lätt att göra parallellfel, så det kan hända att det blir ett bomavsnitt idag. Ja, det blir kanske inte något Janne-tempo i alla fall. Nej, precis. Jag tänker att det är, när man springer i sånt här så är det nog smart att gå efter filosofin att man kör lite lugnare och springer bra istället för att springa snabbt och så bommar man. Ja, absolut. Men då tycker jag vi kickar igång. Absolut. Känner du dig redo? Manad? Vi har Så, startpunkten en liten bit ner ditåt, så ja. Vi beger oss dit. Det gör vi. Alright, då har vi tagit oss till startpunkten. Ja. Så här kommer startklockan. Pip, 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 pip. Sådär ja. Nu är vi igång. Och så trampar vi oss fram genom lite grenar. Det är viktigt när man inte är jättevan vid att springa i Lundsen att man inte bara springer iväg. För det är inte lätt att läsa in sig om man har sprungit bort sig här. Där har vi en stor sten och så har vi lite blockstensterräng och så springer vi över en liten hjälpkur och hejd. Det känns bra. Ska vi komma fram till en liten bananformad höjd här. Och den ser väldigt bananformad och fin ut. Jag brukar ju, sen jag började spela in O-ringen TV, så när jag är ute och orienterar så brukar jag köra så att jag försöker liksom prata med mig själv i huvudet. Precis som Janne skulle göra, fast med att prata till kameran då. Och det känns som att det är ganska smart taktik faktiskt. Då får man lite som ett tredjepersonsperspektiv på vad man gör. Här kommer vi upp på kanten av höjden och så hade vi sankmarken nere. Då lär vi ha nu ska vi se, måste jag sakta in lite. Där känns det som att vi är uppe på den höjden där. Det känns rimligt. Får hoppas att det är så också. Och så kör vi vidare. Kör vi ner i en liten sänka mellan två höjder. Sen så ska vi ha en sankmark till höger. Det känns rimligt. Och så ska vi ha... Nu börjar vi närma oss. Jag känner mig lite osäker här. Så vi har lite sank där och så har vi en stor sten där. Stor sten. Frågan om den är tillräckligt stor för att räknas som en stor sten. Eller om den räknas som en liten sten. Den ligger som i ett... Jo, men det känns rimligt att det är den stenen som är där. Jag skulle vilja haft den som en stor sten, men man vet ju aldrig. Den kanske är under 2 meter. Så kör vi vidare. Så har vi... Ja, då ska vi ha en liten 2 öppning.
öppna höjder. Det är svårt att se vad som är skillnaden mellan öppet och inte öppet här. I och med att det mesta är ganska öppet. Så då vet man inte riktigt vad som är markerat som öppet. Där har vi en höjd och så har vi 2 däremellan. Så har vi en sankmark. Det känns ändå rimligt. Fast det kan vara ett stort parallellfel också, men jag tror att det är min punkthöjd där framme. Jag skulle vilja påstå att jag är framme. Och ja, det är jag rätt säker på att det är. Ja, bra. Jag tycker också det ser rätt ut. Ja. Vad jag minns från kartan. Ja. Snyggt jobbat. Tack. Det var lite skakigt det där. Ja, alltså det var där i mitten som jag började känna mig lite osäker. Ja. Jag kom in i ett område med några lite höjder som var liksom lite, de stack ut liksom på konstiga sätt. Ja. Och då är det lite svårt att veta liksom vad som i terrängen, vad som är markerat, vilka liksom krokar om man ska säga och vilka som inte är det, vilka som de har sorterat bort. Just det. Det var en sten som jag var lite osäker på där också. Ja. Men överlag så tycker jag det är bra. Jag tog det ganska lugnt som sagt. Ja. Och det vann jag nog på. Ja, precis. Gäller att ta det lugnt i lunchen. Ja, det gör det. Jajamän, hur kändes det där då? Jo, det var lite skakigt, det var långt ifrån perfekt. Ja. Men utifrån förutsättningarna så tycker jag ändå att det gick helt okej. Jag var osäker där i mitten helt enkelt. Det var många höjder som var... Det var den där stenen som var lite klurig. Ja, jag hade fel på en sten. Som när jag kom fram till den så trodde jag att den skulle vara stor på kartan. Och sen så lyckades jag få den att passa ihop med en liten sten på kartan. Sen visade det sig senare att det var den stora stenen som var lite tidigare. Och jag hade ju fel, vilket inte gjorde så mycket i det här sammanhanget. För de stenarna låg liksom, båda skulle jag passera. Hade det varit så att den hade legat lite snett, då hade jag sprungit iväg åt helt fel håll och hamnat helt galet. Ja, men utifrån förutsättningarna gick det bra. Ja, man ser att det är inte alltid lika lätt som när Janne springer. Nej, det är ju inte det. Det krävs många timmars övning i Lunsen för att bli helt bekväm här. Jo, så är det verkligen. Men vi får ta och avsluta här nu, va, tror jag. Så om ni inte har sett det här bakom kulisserna-avsnittet så finns det också här på YouTube. Och så får vi tacka dig för allting du gjort för O-ringen TV. Det har varit superkul att jobba med dig, Wille. Ja, tack själv. Och annars så kommer vi ju nu, det blir ju inte varje vecka eller varannan vecka som vi har kört nu, utan det kommer ju bli lite mer uppehåll nu då. Vi får se, det kanske blir något avsnitt då och då, men vi tar ett längre uppehåll framöver nu och sen så får vi se när vi kommer tillbaka igen. Det är inte helt bestämt, men det är bara att hålla utkik på våra sociala mediekanaler, så kommer vi ju givetvis att släppa det där. Och så får ni ha det jättebra tills dess. Glöm inte att då subscriba så ni då hänger med nästa gång. Och om ni tyckte att det var kul att hänga med på en liten tur med Wille här i skogen så tycker ni en tumme upp, och sen så får ni ha det bra, så ses vi. Hej då. Hej då.